Hej, det här är den nya kolan. För Cola Zero Sugar 3000 Limited Edition Future Inspired Flavor Co-created with AI. Så det är AI i den här kolan. Verkar så, den är gjord med AI. Ska du öppna, Ville? Du får hjälpa mig att öppna. Går det bra? Kan du hälla upp där i glaset så vi får se hur den ser ut. Det ser ju nästan ut som vanlig cola på färgen i vart. Ska du smaka eller? Ja. Så får du berätta vad det smakar. Det smakar lite konstigt. Konstigt? Jag smakar. Jag testar också. Jag ska testa. Hoppa ninga. Essa. Ja, smakar lite. Ja, lite fruktigt på något sätt. Typ lite tomteskum. Nästan man undrar om det är lite... En lite körsbärssmak nästan. Väldigt smal, svag. Den smakar fortfarande väldigt nära Coca-Cola, skulle jag säga. Ganska god, men jag skulle nog säga att jag fortfarande så föredrar jag honom ändå originalet. Vad tycker du, Ville? Är den vanliga kolan godast, eller? Jag tycker den är. Den nya? Den smakar typ som godis. Ja, i kolan smakar godis. Ja. Okej. Okay. Ja, vad ska vi säga om detta då, Ville? Vad ska vi säga nu då? Vill vi att alla ska gå in och prenumerera på vår YouTube-kanal? Ja. Ja. Glöm inte, subscriba! Yes. Ha det gött, hej!